Jag är född i Vilhelmina nyårsafton 48. Jag och min bror. Ja, hur många syskon har du? Vi var 10 unga i familjen. Mm. Och du själv, har jag förstått, var ju tvillingbarn. Ja, jag är en enäggstvilling. Och det var så... Farsan genom livet tog aldrig riktigt till sig och sin. Mm. Och ibland när man var liten och hade gjort någonting, vi var så jävla lik så att... Ibland kunde man få en hövling om någonting har gått sönder eller det hänt någonting, rapplade sig på något vis. Så då kunde man få en hövling och så griner man och sa det var inte jag, det var Roger. Ibland ljög man ju att man hade gjort det, men ibland var det ju sant. Och då brukar man alltid svara, ja det spelar ingen roll, du har nu snart ställt till någonting du också. Så man fick ibland som förskott. Och det var inte något hårt, men hon kunde liksom... Last till en lite försiktigt. Det var ingen barnmisshandel. Ja, mer markeringar. Hur skulle du beskriva din uppväxt? Alltså fram till skolåldern? Ja, jag har haft 2 uppväxter egentligen. Och de var fantastiska. Mitt barndomshem med mina biologiska föräldrar. Det var det väl stundtal kaos. För att... Vårt hus var öppet för alla och alla ungar älskade att leka hos oss. Så det var alltid fullt hus. Och dessutom var det mycket tanter, de kom alltid på förmiddagen och skulle skvallra hos morsan. Och på den tiden var ju så här tanterna höll ihop, alltså ordets rätta bemärkelse av solidaritet. Det hade här tanterna, alltså de levde alltså på marginaler i regeln, men de höll alltid ihop, helt fantastiskt. Och så hade de en kommunal tvättstuga där de brukade samlas och tvätta ihop. Och var det någon som hade för dåligt, de lånade pengar av varandra. När det inte fanns mat, för de lånade inte pengar för att konsumera utan det var för att hålla folk med maten. Mm. Och det här var liksom varit lite större så att... Jag tänkte om vi håller oss till tiden därifrån när du började på minnes och fram till du började skolan. Hur var den tiden? Ja, den var helt fantastisk. Det var ju mycket, fanns ju alltid någonting att göra och leka och vi skapade ju lekar på ett helt fantastiskt sätt. Man kan det var säga att... alltid få kvarterets unga, vi var ju ett. Ja, man kan säga att du är ganska tillfreds vid den tiden. Eller? Va? Ja, du är tillfreds med den tiden. Ja, jag är tillfreds, men sen jag var 3 år så började jag på Lova. Så var det, jag och Roger var, de hade, mamma hade, jag bodde någon piga som var uppe från fjället. Som en försten var väl hon som var som en låtsasyster för mig, Edith hette hon. Som var nere på skolköket som var obligatoriskt på den tiden. De skulle gå. Och då var hon stannades som piga och som morsan, om jag minns rätt. Och hon tog med mig upp i fjällen. Och samtidigt så fanns en annan jänta från byn, Sonja, som tog med Roger till sitt föräldrahem. Och det var ju helt lugnt för det, och hemma var det kaos. Och när jag kom dit och hörde jag sova mest hela första veckan. För det var man ensam. Ja, hur gammal var du då? Då var jag 3 år första gången jag var där. Mm. Och sen så fort de for hem då brukade jag få följa med och vara där. Så jag var till slut som en pojke i huset. Och när jag började skola så då var jag tvungen att... vara hemma på men lova då var jag uppe i fjällen. Mm. Och när jag var lite större då satt morsan med på postbussen och så fick jag ta postbussen upp till det där lugna. Och de här mamma Dina och pappa Elis som jag kallade när jag var liten, tantina och farbror Elis, de var som extra föräldrar. Man kan säga att... Och pappa var någon som inte man hann se så mycket för han jobbade dygnet runt. De klöv upp i regeln 4 på morgonen och
for iväg fem. Morsan var uppe och, tidiga morgontimmar och röste mat åt dem. För då hade han hjälplastare. Han hade åkeri. Och till slut då med att det kommer de hem 7-8 på kvällen. Mm. Och på helgerna då pappa var ju jaktintresserad. Han var populär som jaktkompis. Det var mycket såna här lite, de som var lite över kronjägare och finare slags folk. Disponenter som ville ha med han, för han hade väldigt bra jakthundar i regeln. Så att pappa såg man inte så mycket till inte. Mm. Och det var en rev levnadsman, alltså hela ungdomen. Sen börjar de väl på betala mycket sånt här. De ska ha ett gruslast och kommer de med något sprit åt den istället. Och han var så gott som nykterist. Men det där led väl på ålderns höst när det började på kronor med åkeri och det gick omkull. Då började han på, då vart han alkoholist så småningom. Perioder. Men han var en jävel på arbete. Alla som man har hört efteråt beundrade. För han var inte någon välbyggd och stor, men han var jävelsk arbetare, senig som satan. Så det är som en, efteråt har man förstått vilken kraft han hade och vilken fin människa det var. Men man hann aldrig vara nära på något vis. Och det fanns en tid för honom. Men man kan ändå säga att den där tiden fram till skolan var ganska, ska vi säga... Fantastisk ja, uppväxt. Ja. Men sen började du skola då. Ja. Och hur skulle du beskriva tiden, skoltiden då? Ja, det var samma. Det var ju alla kompisar då. Det var ju skola och mycket, mycket lek. Vi hade aldrig brist på hit på någonting. Och det var ju lite, det var ju hockey, skidåkning, snökojen på vintern och kojen vi byggt på sommaren, överallt. Och ja, det var full fart på från morgon till kväll. Och morsan hann ju tog rätt på oss, nu var vi spridda i åldersgrupper, men hon hann ju, det var ju inte så, det där med tandborstning och läxläsning och sånt där, det hann hon liksom aldrig härja med, hon har bara förberett. Hon bodde vid spisen från morgon till kväll. Mm. Och så kom en och någon tant och kunde sätta sig vid bord och fika och rall lite grann. Men det var enda pausen hon hade. Hon var jävligt intelligent morsan, så hon älskade att läsa. Hon var mer än allmänbildad. Men hon fick aldrig tid. Så hon samlade tidningar. Intressanta sina artiklar, men hon har aldrig läst dem just det. Och när hon gick och la så skulle läsa dem där, då somnade hon. Så, ja. Och tantina och farbrelis, när man var där på lova, då var det, hon skulle ju ge upp. För man la ju aldrig på huller, jag var mager hela mitt liv. Men när man kom in till tantina då brukar hon med, när man kommer då gick upp och in genom dörren så brukar hon stå och så klappa hon ihop händerna och så säger, men herre gästen är så mager det har blivit, vad tur du kom så jag får stilla upp det. Mm. Och då var det, de hade ju korna så de tog, du vet jag drack grädden. Jag visste inte vad det var men det var gott som tusan. Och det var alltså, för jag skulle få feta på mig, så tog hon det som var dyrast i hinken, grädden som var längst upp. Och det, så jag drack mjölkglaset som man drick mjölk nu, det var gräddan. Och jag gick ju alltihop. Men så, du sa när jag, om jag fortfarande är kvar i skolan lite grann. Så sa du att det var vissa problem när det gällde svenska till exempel, sa du. Ja, det kom ju sen när jag var lite större av det här med svenskan och... Man skulle böja saker och ting och subjekt och predikat. Och jag var inte intresserad av skolan. Utan från andra, tredje klass tycker jag måste man lära sig så här jävla mycket. Jag kan ju det här. Jag kan läsa. Jag kan räkna. Jag kan klockan. Nu räcker. Och så jag var aldrig fascinerad av läsämnet.
Men du har sagt tidigare att du hade problem med... Och sen utvecklades det till den största problemet. Det som var största helvete i skolan, det var egentligen rättstavning. På den tiden fick man ett litet stycke där man hade, om det var skejljud. Och då hade man gjort 6, 7 eller 10 rader. Man har blandat in alla såna här che och ske och allt. Och det där lärde jag mig aldrig. Och det var allt, för på den tiden var det så att då fick man en hemläxa och så skulle man lära sig det där stycket då. Det var ju den här inövningsmetoden. Det var ingen pedagogiken. Och då var det på det viset att man skulle öva det där. Och för att visa läraren då att man hade övat det där skulle man lämna in det där lappen. Och det var väl inte så noga med det där, utan jag tänkte man tar väl själv då. Men jag var alltid bort till det sämsta i klassen. Jag och en som hette Birgitta Wallin, vi var sämst. Så det slutade med att man var ju alltid nervös för man hade lämnat in det där och gjort den där skrivningen. Så det var som press på en till slut, så att en Roger hade lättare för det där. Så att då var det på det viset, då säger fick man ju gå fram till katedern och så visade han då, då var det ju bocka. Och så trätte han på, och han kunde ju inte begripa att man inte kunde lära sig det här. Så jag vet, sista gången, då tänker jag, men nu satan. Så på den tiden fanns det kläpåsar i papper och de var ungefär så här stor. Och det var Agges. Och så hade jag några andra sådana där typ kollegieblockspapper. Så jag tror det var 5-6 stycken sådana där blad fram och baksida. Jag hade satt och tränade verkligen. Jag tog hela dagen det där och jag satt och tränade det där lillstycket fram och tillbaka. Och det är inte längt. Då tog jag en sån där kläkasse och så tog jag och sprätte ihop den. Så det var ju nästan en kvadratmeter. Och då skrev jag det där stycket på den där. Och så vek jag ihop och sen det andra bunten. Och så lämnade jag in och så vart du fram till läraren då efter skrivningen. Och så ska han rätta. Och då, jag brukar inte våga gå dit på den där när vi skulle få tillbaka rätt. Så jag skolkade. Och vid det här tillfället efter den där, jag hade lämnat in det där. Då hade läraren hälsat med Roger, för han hade ju sett att så fort det var det där, då skolkade jag. Och då sa han, nu har jag förstått att det finns de som aldrig kan lära sig att stava. Och hans Göran är en sån. Så du kan hälsa åt honom att han vågar komma tillbaka på de där. Och då, på den tiden hette jag var ordblind. Och det var jag nog. Nu heter jag dyslektiker. Men sen i mitt yrkesliv, jag vet inte, vi kanske kom in på det sen. Så, när jag och du fick första datorn och jag började kunna slappna av. Då visade sig att inte fan var jag dyslektiker. Jag stavade rent bra. När jag kunde slappen av. Och samma var det med polisskola. Det klarade jag genom. Jag fuskade. Jag hade en tjej där som hjälpte mig till det där. Och då var jag ju så pass smart så jag kunde inte börja på stava. På tok alldeles rätt. För lärarinna hade ju hotet med klara en svenska. Då skulle hon ju. Då fick jag inte vara kvar på polisskola. Och vi hade ett system så att. För att vi inte skulle fuska. Då fick vi ta bänkar och sätta ihop mot varandra. Så hon satt där med ansikte och jag med ansikte där och så skrev jag här. Och då hade jag gjort upp med henne att, för hon kunde där, hon bara skrev ner det. Hon brydde aldrig tänken. Och då gjorde vi så jag fick göra ett litet kryss upp på mitt papper. Och så fick jag snegla på hennes. Och jag såg att det var 2T eller SK. Men jag fick inte bli för bra så jag smusslade in felet. Och helt plötsligt så klarade jag ju det. Den där svenska rättsordningen. Och klarade jag polisskolan. Man kan säga att
också att det var hos farbror Elis och hans fru som du en sorts ventil. Somra var trevlig. Och ja, det hade de varit hemma också på sitt vis. Ja, jag tänkte på skolan när du fick... Det var ju bara ständig omsorg om mig. Jag ska ha det bra, jag fick sova och äta gott. Och framförallt hennes kakverk, jag älskar ju. Om jag förstått det rätt så upplevde du trygghet där, alltså. Ja, mycket, mycket trygghet. Och du fick ju en hel del, vad jag kan förstå... Bara gå och lägg sig. Farbror Elis efter han hade arbetat och ätit maten, då hade de en vedspis. Och då tog han en kudde och la sig nedanför vedspisen. Och så låg han och då brukade jag krypa in i armväcken på honom och ligga och sova där jag också. Mm. Och vilken trygghet det var. Sen, om jag har förstått det rätt också, så överförde han väl en hel del utav sin livssyn till dig, alltså att det fick, han var lite förebild för det. Ja, han var mycket förebild. Ja. Lugn och trygg och viss mått av humor, lite underfundig humor, och så var han, jag såg ju upp till han, för han var ju dragspelare och med i Frälsningsarmén, så det var, och då gick vi 8 kilometer från de bodde upp till Frälsningsarmén i Kittelfjäll, och han var dragspelare. Och ibland var det på vintern, då hade vi sparken och det var ju fantastiskt där, och farbror Elis satt på bordet och tantina var där uppe och de hade uniform, Frälsningsarméns uniform, och var stolt jag var. Det var min pappa Elis som satt där framme och min mamma Dina som uppträdde där. Och så sen all god fika efteråt. Det var ju kaken, och var ju duktig det där tanterna på bak, och det var ju kaffe och saft. Och... Även om jag var välförsedd hemma hos tantina, så var det ju helt fantastiskt. Vad tror du att den där uppväxten med har gjort med dig? Vad tror du det har skapat för sorts Hans-Göran, om man så säger? Jag är inbild med, jag tror mig ha väldigt, väldigt mycket medmänsklighet och kan tänka emotionellt på andra människor. Och yrkeslivet tror jag haft nytta av det, för att yrkeslivet har jag alltid försökt att se människan, oavsett hur utslagen eller hur den har betett sig, dumt eller tokigt, så har jag alltid haft en känsla av att ja, men det finns en historia bakom det här också, att det har blivit så här, kanske aggressiv och alkoholist eller kommer snett i livet. Det tror jag har en väldigt utpräglad känsla för. Så det var jävligt svårt för mig att bråka med folk eller jävlas med dem och skriva. Jag har velat prata med dem. Mm. Och det tror jag har varit ganska duktig på. Ja. Om vi tänker... Alltså inte, jag ska bara avsluta, inte den där polisen som säger du måste begripa att det här måste... Utan jag har försökt att föra en dialog med varför är det så här? Varför ser det ut så här? Och hur kan vi kunna förändra det här? Och ett djupare samtal, inte bara att förböterna, det här ska du sluta med, för annars åkte du dit. Jag tänker också... Om vi skulle titta lite grann på det man kallar för ungdomstiden. Alltså tiden efter skola och fram till du, så att säga, gick folkhögskola och sådär. Ja, jag var ju mycket så här att man såg ju på de här, för jag kom ju aldrig in i realskola. Jag var ju och började på arbete när jag var 13 år. Ja, eftersom jag började skolan när jag var 6. Ja. Så var jag yrkesam. I yrkeslivet varaktigt när jag var 13. Och jag såg ju de här som tvillingbrorsan gick i realskola. Och på den tiden var ju realskola någonting som du kunde komma långt i livet med. Mm. Men det var det inte nu. Men då var det väldigt värdefullt och någonting som du ska ha om du ska bli någonting i det samhället. Men det hade ju inte jag. Utan jag ville hellre tjäna pengar och
sen visade det sig att de där pengarna tjänade för Herta var jag tvungen att lämna hemma hos morsan för mat och husrum. Men vad blev det bort i dig då? Och det vart att jag vart... Jag provade på en jävla massa yrke. Jag var på cementgjuteri och jag var... Jag började väl som springtjas och cementgjuteri. Trodde jag skulle bli fotograf. Jag hade en bekant som var väldigt, väldigt snäll. Sätta foto. Men det vart inte heller. Och jag var på järnhandel och jag tänkte, men ska detta bli mitt liv? Alltså vara längst ner och bli skällt på, ifrågasatt. Och så såg man de här som har gått till avskola. De skaffade sig fjällor och barn och lägenhet och ordnat familjeförhållanden. En del skaffade hus och sånt där. Så jag provade. Jag gick handelsskola också. Och det var inte heller så jag var någonting på det inte. Och sen var väl lite, jag är inte vild, men jag levde ut i alla fall. Mycket kretsar kring bilar var egentligen på den tiden. Alltså jag var sen med det här egentligen, jag var för blyg. Men det slutade med att jag gick folkhögskola. Hur kom du på idén att gå folkhögskola då? Ja, jag kände att jag måste göra någonting och då skulle jag anstränga mig med det här med dyslexin. Jag var alldeles begripte det där riktigt. Men jag hade en lärare på Folkhög. Erki PG tror han hette. Han såg andra kvaliteter som till exempel fysik. Det där att sitta och läsa formler och sånt där. Det var jag inte något duktig på. Men jag tänkt. Så han sa det åt mig. Men han sa, han, du tänker ju. Kemi, du tänker ju fysik. Du är duktig på det. Så skit i de här formlerna. Så han uppmuntrade. Då började jag på fot. Jag kände, jag är kanske inte så jävla dum ändå. Så det var en injektion. Men hur hade du kommit på att du skulle vara dum då? Ja, det var väl att jag kände att alla sprang ifrån mig. De lyckades här i livet och vart någonting. Och de fick jobb, fina jobb. Och ja, slutklämmen var egentligen jobba på mack och sånt, men sist, varför jag beslöt det där, det var att jag upptäckte att jobba på järnaffär, det var bara ett vi hade nämligen en chef som alkoholiserade gubben Kodin, och han gick i kassorna när han skulle på systemet. Och så plingade han bara upp dem och så tog han en hundring. Och ibland var på sin fylla så då la han aldrig en lapp. Ibland kunde ligga en lapp. Erik har tagit 500 kronor. Men fattas det när jag skulle räkna min dagskassa, fattas 500. Då hade min disponent Jonsson som var lite nästan åt nazisthållet måste jag säga. Då vart man indirekt anklagad för att man hade tagit den där hundringen. För att man visste var Erik. För jag skulle aldrig drömma om att ta någonting bort i kassa. Inte. Men man kan säga på folkhögskola. Och där folkhögskola, då ändrade sig allting. Så du upptäckte, började på upptäcka att du var någonting ändå. Ja, att jag var inte så intelligent som jag. Men det hänt en annan sak. Från folkhögskola hade jag satt på mig själv kanske. Och med hjälp av opedagogiska lärare satt på mig en stämpel att jag var obildbar. Ja. Jag var inte fullt ut. Men det fanns en annan sak också som du upptäckt på folkhögskola. Vet du vad jag tänkte på då? Nej. Du träffade en kvinna där. Ja, då träffade jag Yvonne, min blivande fru. Och det slutade med att sista året på den där folkhögskola, då säger en Torbjörn Fjällström, som sen var kollega åt mig i Lycksele. Han säger att, men du Hans-Göran, du vet, sökte polisskola. Då hade man hade någon sorts kvot för de som hade gått till folkhögskola till inträde på polisyrke. Jag tänkte, varför skulle inte jag kunna bli polis? Så jag sökte till polisskola.
Och jag trodde det var riktigt bara hemen som var poliser, sådana här kraftkarlar och så. Och jag höll ju inte på med bodybuilding, jag var ju som en benrangare. Så jag vet, när jag hade sökt på polisskolan, då började jag på tokträna. Jag var ute i kuten och så in i helvete. Och jag var ju magrare och magrare. Och jag kom inte in i den där omgången. Så där, då tänkte jag, någon polis var jag inte heller. Jag minns inte vad jag jobbade med då. Men det slutade med att ett halvår senare, då fick jag ett papper att jag hade kommit in. Så då for jag ner. Och började polisskola. Och det var ju samma där att jag började få tillbaka lite grann. Att det naggade lite grann på självförtroende. Inte tror jag genom, men framförallt genom det här med svenskan då. Men jag kommer då ut och klarar polisskola. Du berättade också att det hänt någon gång att det blev propp där och det var någon lastbilschaufför som... Ja, det var Solvalla. Då skulle vi tömma Solvalla. Då hade jag ansvar för en parkering som låg nedanför E18. Och det här var elitloppet, så det var ju kaos i hela stan. Och Trönebergsbron och hela fram till det där. Och det slutade med att det fanns en järnväg där också där pendeltågen gick förbi. Och det var noga. Huvuduppgiften var att inte det skulle stå någon bil och bomma gick ner. Och jag stod ovanför där. Och jag drog ju så hårt för att tömde där, för det så var E18. Så drog jag hårt där. Och så kommer det... Vart det stopp och jag stoppade. Det var en stor jävla lastbil som jag stoppade. Och så vevade han ner ut och så säger chauffören kik på mig. Vet din mamma om att du står här? Och jag fick världens skrattanfall. Så, och jag skrattade så där hysteriskt tokigt så jag fick knip i magen. Så jag var som en fällkniv och gick som en fällkniv och så ner i diket. Och stod där och var tvungen att ta stöd och hålla mig för magen. För jag skrattade och det tog aldrig slut det där skrattet. Och den började på att signalera. Och innan jag kom med upp och släppte iväg dem igen. Men det är en sån här rolig episod. Jag undrar om det var det där folket trodde på polisen som får och skrattade med det diket. Ja. Men även om det hänt trevliga saker i Stockholm också så... Hade längtan, om man säger, kan man uttrycka så, längtan att komma hem, hade ändå vuxit sig stark också. Ja, jag hade ju fått en dotter då, så vi ville hem helt enkelt. Och mycket var väl både dottern och vi själva. Så det vart att man sökte ju på allt, men man var... För på den tiden fick du aldrig en tjänst utan det gick. Du fick ett poäng per år. Och ju högre poäng då fick du tjänst. Så en som hade jobbat 8 år han fick tjänsten för han som hade jobbat 7. Det var aldrig fråga om kvalifikationer eller något sånt där. Och det var att efter 9 år då fick jag ett... Svaromål var det inte riktigt för Stenkorbro uppe i Tärna. Han skulle lära sig köra helikopter. Så han hade tagit tjänstledigt. Och då var det en man kort där och då fick jag hoppa in. Jag längst ner då i den klicken. Så det var att jag for upp till Tärna att familjen bodde kvar. För det här var bara tillfälligt. Och det tyckte jag sen något bra alltihop. Och sen var det då en tjänstledig i Storuman, en fast tjänst. Så då sökte jag på den och fick den. Men då var du uppe i Storuman? Hur upplevde du att komma till Storuman då? Från storstan och rakt ut i... Ja, det var ju helt fantastiskt. Alltså, men samtidigt pågick ju ett stort bråk mellan polismästaren och personalen.
Så det var ju på sitt vis ett kaos där. Inbördes strider och eländes elände. Men jag tänkte att ta en ställning utan avvakta nu. Innan du börjar på lägg dig i det här eller bryr så mycket om det. Men det hänt något. Du har sagt också att på något sätt blev ytterligare en vändpunkt i ditt liv när du kom till Storuman. Vad var det då som hänt? Förutom att det var bråk, men det har hänt någonting med dig själv. Du sa att du har sagt att du ville ha ett mer meningsfullt jobb än del i att du åkte upp till Storuman. Ja. Att polisyrket skulle ge dig något mer än bara pengarna. Ja, det var det väl. Men alltså på den tiden, man hade ju, och det här var ju bland de flesta kollegor, de hade ju liksom, de väntade ju på att få övertid så de skulle få kompledigt. Eller också pension var det många som gick och väntade fast de hade många år kvar. De hade gett upp det här utan, vi var ju mer bara som en, för folkets skull helt enkelt. Det var inte för chefer och sånt där, inte utan vad de sa eller tyckte eller tänkt, utan vad folk är nöd och skulle ut. Och det var oavsett arbetstider och sånt där, vi ställt allt upp så fort det hänt någonting. Och det var något överlag, oavsett vilket läge man tillhörde. Det tillhörde att vi tog ett ansvar. Mm. Och sen, ja, arbetsmetoden var ju väsensskilt ifrån Stockholm, för där träffade den här med kunder, vad vi ska kalla den här adepten. Det var ju en och aldrig mer i livet. Så att prata med dem, det var ju svårare där. Men i Storuman fanns ju, man lärde ju känna folk och visste vad det var för den, och det var. Och då fanns ingen anledning att hålla på och skriva och krångla till deras liv, utan istället ha det goda samtalet. Inte som överhet och stå över och sa att det här begriper du måste sluta med. Utan det var mer bara ett på djup samtal hur det skulle kunna förändra saker och ting. Det kunde allt vara från bilbältet till att de körde vårdslöst eller söp för mycket eller hade börjat på knarka. Så man ville vara en sorts, vad ska jag säga, länk till verkligheten, en länk till ett värdigt liv. När man såg att det höll på att gå snett, och det här, man hade ju den yrkeserfarenhet, man kunde se på människor och vart de var på väg. Mm. Och då var det, kändes sig bättre att kunna göra något vettigt, så man kunde, man träffade dem ute på samhället och kunde fortsätta prata, inte bara den här stunden. Men det hänt någonting annat att också i Storuman. Du bland annat började på, kom i kontakt, du hade bara en hel del inbrott i fritidshus. Ja, men då kommer du hem till mig i min villa i Stensele och så säger du hade en idé. Och så presenterade du den här idén om hur vi skulle gå tillväga, jobba på modernt vis, problemorienterade. Jag visste inte ens vad problemorienterad var då. Men jag fick ju reda på det här att, är det här verkligen ett problem? Finns ett problem? Hur ser det ut? När det uppträder? Vart det uppträder? Och så vidare. Och det där tycker jag lät jävligt intressant ut. För utvärdering, det är polisen, och det, tyvärr även idag här 2023 har vi, så kan man inte utvärdera vettigt och riktigt inom polisen. Men det var också en sån här kärnfundament i den här planen. Vi skulle redovisa insats, hur mycket det kostar, när vi har gjort dem, vilken verkan det har det gett resultat, negativt, positivt och så vidare. Och det här var ju ett helt nytt tänk. Nu går att vi använder skallen.
Och då satte vi igång det här vi kallade Vi-projektet, ett fantastiskt projekt. Det var världsberömt i Sverige, framförallt på Rikspolisstyrelsen. Som började, för vi skrev alltid copyright på allting under det vi hade gjort, tagit fram mallar och diagram och staplar och allt sånt här. Så det var fakta baserat polisarbete vi höll på med. Och det här var jävligt intressant. Så i det tillfället då fick vi ju faktiskt en dator av Fritz Heimer. Han gick ju med, för vi hade suttit med några på en karta. Om vi tar bara sommarstugenbrotten och framförallt vart och när och hur uppträda och så vidare. Och det slutade med att vi fick en dator. Och det här vart ju, så kollegorna som inte begrep någonting, de säger, och det är väl de förlåtet, men det vart ju bara att vi vart ju häcker, för så nu sitter hans hjärnan och leker med datorn igen. Och det här var ju fantastiskt redskap. Så vi fick ju bra resultat. Och vi fick igång det mest fascinerande. Det var ju de här kollegorna som hade somnat in och satt bara och väntade på pension. Som hade somnat in för 20-30 år sedan. Helt plötsligt var de i gasen och kom till oss. Och bara, när de skulle ändra på det vi hade planerat eller och saker och ting. Vi fick inte bensin till bilar. Fick inte köra dem. Det var åtstramning. Och då kommer de till oss och säger, men alltså Öran eller Leifjörn, vi måste fortsätta på det här, för nu hade de sett ljuset. De var nästan som nyreligiös. Det här var ju roligt, och nu kunde, de såg att vi kan ju få resultat. Herregud, vi kan ju gripa tjuvar. Och det fundamentala som vi sa, det är inte att gripa en tjuv, utan det är att få stopp. Om vi tar till exempel sommarstugeinbrotten, det är ju att få stopp på dem. Och vilka åtgärder? Vi hade ju massa åtgärder. Vi blandade ju in försäkringsbolag och fick dem att ställa upp med mobiltelefoner och pengar som behövdes och allt. Vi ordnade grupper inom de här områdena där det var speciellt. Vi visste ju att det var Jorsjö, det var ja, alla de här orterna. Och den hade ena rådande sanning. Vi hade jobbat fram till det här med Storuman. Jag fick lära mig som ung ny polis i Storuman. Ja, tyvärr, vi kan inte komma. Utan här är på det viset att vi har inte personal till det. Men vi ska ta en anmälan så får ni ut försäkringsbolaget. Och så hade vi blivit lärda att säga att det här är norska knarkare. Men när vi analyserar så ser vi inte fan över den norska knarkar som åkte från Mo i Rana in till Jorsjö för att stjäla en skoter överallt eller ett rostigt järnspett eller hjälm eller något sånt där. Det är ju inte det, alltså sånt här begärligt stöldgods. Och varför åker man förbi en massa stugor och sånt här? Och det var ju sånt här vi lärde de här äldre kollegorna att kika på. Och de tyckte det här var ju jättevettigt. Men det var inte bara sommarstugan, det var inom trafiken. Rätt dag, rätt tid, rätt plats, och vi ska göra rätt grej. Och vi ska presentera för den här kunden varför vi står här just nu. För det skiljer på höst, vår, sommar och vinter. Olika platser vi ska stå. Så det här, det var så fantastiskt att jobba och kunna se resultat. Och framförallt att utvärdera och se vad det är. Vi minskar sommarstuginbrott, jag minns inte om 82 eller 87% med åtgärder. 93? Ja, kanske var 93. Men det var ju helt fantastiskt, det var ingen som hade lyckats med det i Sverige. Vi var bäst i Sverige. Sen... jag kommer inte ihåg riktigt hur det där slut, men... De började på rens ut oss, och det var ju Holst som låg bakom det, att han skulle inte ha någon syndikalist. Det var aldrig sagt, men det har vi förstått, och det, alla som känner till historien, även civilanställda, vet ju vad det egentligen handlar om. Och sen tycker jag att jag tagit revansch, och det är ingenting jag ångrar. Jag vet aldrig att jag har gjort något på jävelskap mot folk eller
kivslager, eller jag heller tagit kivslager. Men jag kan säga att det finns inte en natt jag går och lägger mig, och hur jag än tänkt så kommer jag inte på att jag hanterar någon människor fel. Jag har alltid försökt att hantera dem med respekt, oavsett hur långt ner de har varit. Om vi säger att en skala från 0 till 10, där 0 är att du är alldeles missnöjd med livet, och 10 skulle vara att du närmast till och med lycklig. Vad skulle du placera det idag? Ja, jag vill nog vara på 10. Ja. Jag är nöjd med vad jag har varit i livet, vad jag har gjort. Och, jag kan inte hitta någonting jag behöver skämmas för. Det får andra göra. Ja, det är upp till dem själva. Och jag hoppas några skäms över hur de betedde sig, både mot mig och många av mina kollegor. Och jag kan bara be till Gud att de för sin egen skull är ångersam på något vis. För en del har varit några jävla typer. Att de har lärt sig någonting också. Ja, jag hoppas de har lärt sig någonting. Ska vi dra oss direkt? Och det finns ingen bitterhet mot dem på det viset. Jag kan bara känna ibland att nu var du allt en bra jävla typ. Egoistisk typ. Ska vi sluta där? Ja. Då gör vi det. Mm.